있어. 거기다가 쓰면 안 써서. 그래서 이렇게 해야 될까 하고
Thank you.
Det är för att man har gjort det här i går. Det är min sommar.
rullstolsbomma kom över med den här rampen. Vadå? Gå ner, Misha. Gå ner! Stora balans, gott, stopp! Det var ju ett räcke här, grabbar. Hur kommer man Por favor, una cerveza, por favor.
Yes, look!
Hey! Oh,
service now.